Startbilen rullar, det är sjätte loppet V861, V55, Berggrunden Maskin i Mälardalen AB. Och de kommer ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet. Blixen snabbast ur startblocken. Teknolynet längre ut. Vi har också där Harry Växös invändigt. Ängsbrage mot ledningen. Ängsbrage, Blixen, Teknolynet. Vi har där i rygg på ledaren som kanske blir tredje inner för Nio Edbest. Utvändigt där Harry Växös. Där finns också Prins CK. Då pressar sig Blixen till ledning. Får då Teknolynet nummer 5 på utsidan, tredje utvändigt Prins CK, invändigt finns BB Petter N nummer 2. Där har vi också i ett andra spår 7 Sort Gull, 10 Norrbodin avslutar, gör 8 Backegubben samtidigt som Blixen kommer upp till passering 500 meter, avverkar halvvarvet på 25,4. När vi nu har de strax med 1500 meter till mål. Ledare gör Blixen. Vi har Ängsbrage nummer 1 i rygg på ledaren. Utvändigt som första häst 5. Teknolynet invändigt där bakom 9 Edbest. 6 Harry Växus i andra utvändigt. Följs av 4 Prins CK. Längre ner också 7 Sort Gull. 10 Norrbodin avslutar. Det är 8 Backegubben. Vi har på innerspår som tredje. Finns Edbest. Har BB Petter N i rygg. Inga rörelser ifrån kön när vi nu har de 1200 meter kvar, strax passering 1000 meter. Blixen kommer strax dit, han har öppnat varvet om en meter. Då stannar klockan där på tiden 1.26,9. När vi nu ska ut på slutrundan så har vi Blixen i ryggen. Har vi Ängsbrage med Teknolynet på utsidan, bildar paret bakom, gör Edbest tillsammans med Harry Växus. Där har vi också ett avancemang från Norrbodin ut för angrepp, även Sort Gull med i draget. Backegubben i tredje spår, Prins CK fortfarande kvar i det tredje paret utvändigt. Vi har i fjärde invändigt BB Petter N, då gick Sort Gull tillbaks när vi nu har dem ut på den sista bortre långsidan. Norrbodin får dra tåget i tredje spår, har Backegubben i sitt släp när vi nu kommer upp till 1500 meter. Blixen främst, Teknolynet på utsidan, letar lucka där bakom, vill ha fritt ett. Ängsbrage 1500 meter, 27,1. Då har vi Norrbodin som tuffandes i tredje spår, ingen går ut framför. Vi har Backegubben hakandes i ryggen. Vi har dem nu in i slut svängen, Blixen, Teknolynet. Ängsbrage letar förbrilt efter space. Vi har där Harry Växus invändigt där Edbest. Backegubben vrids ut i fjärde spår med 400 meter kvar, kastas loss. Galopp för Sort Gull långt ner i kön. Fort går det för Backegubben, men det är långt fram till en nu bortflyende Blixen som provar att rycka undan ur upploppet, nalkas upp som andra Teknolynet. Vi har där Ängsbrage. Backegubben provar långt ut och långt ner. Blixen har nu några längder till godo till Teknolynet. Vi har Harry Växus mitt i banan, Backegubben försöker, men Jan-Olof Johansson sitter lugn i båten med hundringen till mål. Även om de närmar sig något sista biten så blir det 3 Blixen som glider undan, vinner före 5 och 6. Ja, vi väntar kanske att Mikael Björklund, tränare, ägare, ska komma över. Men vi får vänta. Vi får se om han hinner med. Det är lite snabba rykten med då. Grattis, Janne. Tack så jättemycket. Ja, ingen tvekan att ladda från start. Nej, det kändes bra idag, så jag testade upp och köra för ledningen. Ja, var du inne på att du skulle få den av Jan-Ove? Ja, man vet ju aldrig, men ja, jag har väl kunnat kört utvändigt om det behövdes. Hör du, vilken form han visar ikväll, vilken kapacitet? Ja, det var skönt faktiskt, för det var lite missöde, det var lite lässigt när vi inte fick till det, men nu var han tillbaka, så nu känns det bra. Det tog några timmar från Östersund till Umeå och så hem igen. Ja, man hann fundera mycket, men det är bra. Nu känns det fint när vi ska hem. Absolut, hör du, och den här kan ta sig en bra bit upp. Jag hoppas ju det, men man vet ju aldrig, men jag tycker det känns som att han har lite utveckling kvar, så det skulle vara kul om det blev så. Stort grattis. Tack så jättemycket. Hälsa Micke också. Jag ska göra det.